Hej på er. Och nej och nej och nej. Jag är fortfarande förkyld. Imorgon är det nyårsafton och då har jag varit förkyld i 14 dagar. Jag blir ju bättre för varje dag. Men jag är absolut inte bra ännu. Som ni kanske hör så sitter väldigt mycket i bihålarna. Och jag är ju... Jag har ju täppt i näsan och täppt i öronen. Så att... Jag hör ju inte riktigt som jag borde göra. Så den här julen har ju inte alls blivit som jag hade tänkt mig eller hade hoppats på eller hade planerat. Det var så himla mycket roligt jag skulle göra. Men det blev ju ingenting av det. Ingenting. Nu tog den här slut. Bra. Men det går ju inte att göra någonting åt. Alltså blir man förkyld så blir man förkyld. Så att ja. Och jag vet att det är många som är sjuka på helt andra sätt. Alltså det här är ändå bara en förkylning. Även om det har varit väldigt jobbigt i och med att jag inte har kunnat andas ordentligt. Men jag tänkte i alla fall att jag skulle göra någon typ av nyårslok. Och då får det bli efter förutsättningarna. Jag är inte på topp. Det kommer inte vara någon party här hemma. Jag tänker inte låtsas som det heller. Utan jag och Victoria kommer vara ensamma hemma. Och det hade vi tänkt att vara ändå. Och sen kommer Axel och hans pappa komma förbi. Ja, vid 23 kanske då. Så att vi firar 12-slaget tillsammans. Och det är av den enkla anledningen att det finns inget annat ställe här i stan som man ser fyrverkerier åt de fyra väderstrecken. Så att det är en fantastisk utsikt. Och Victoria och jag, vi ska inte göra någon särskild mat. Vi kanske, om vi känner för det, slänger ihop en ost- och lökpaj. Men både hon och jag, vi är ganska så här, vi äter inte så himla mycket. Vi kan lika gärna äta risgrynsgröt till lunch. Alltså vi behöver absolut inte ha någon speciell mat. Och särskilt inte nu då, jag har nästan ingen smak och ingen lukt. Och då ställer jag mig absolut inte och gör en trerätters. Så att det kommer bli väldigt nedtonat i år. Jag misstänker att vi kommer... Titta på tv väldigt mycket. Ligga i soffan och bara liksom ta det lugnt. Ungefär det jag har gjort de senaste 14 dagarna. Men ändå. Men jag tänkte att det kan i alla fall vara roligt. Att göra sig i ordning lite grann. Och jag vet ju att jag känner mig lite piggare när jag sminkar mig. Så att det får bli en nyårssminkning för dig som inte orkar. Inte har tid, inte har lust. Inte känner för det. Som bara ska vara hemma själv. Som är förkyld eller sjuk eller någonting annat. Men ändå vill se lite piggare ut. Så får det bli. Så. Och. Jag har tagit det här nagellacket. Det är från Essie. Ska se. Det heter Tropic Low. Jättesnyggt alltså. Jättesnyggt, så här lite lime metallic. Och en grön blus och gröna örhängen. Så att jag är lite inne på att göra en grön smokey eye. Men jag vet inte riktigt vad jag ska ha för grön ögonskugga i så fall. Kolla i någon sån här grön... Nej. Why? Hur ser den här ut då egentligen? Det är inte så kul att använda den här igen. Här kanske. Ja. Här har vi lite gröna. Mörkgrön. Frågan är om jag orkar ha mitt hår så här. Jag ska börja med mina bryn i alla fall. Det här blir en väldigt lugn video här nu. Förhoppningsvis får jag upp den nu. Ikväll. Så att jag hoppas att jag inte ska behöva redigera så mycket. För att i så fall så kanske du kan ha den här imorgon. När du gör det i ordning. Kan jag vara lite sällskap.
På samma sätt som du är sällskap för mig just nu. Hoppas du mår bra i alla fall då. Och att du har haft en bra jul. Med mera. Jag lyckades i alla fall ta mig upp på bena på julaftonen. Så jag kunde skjutsa ut tjejerna till ridskolan. Och sen så red de då på en liten tur i 18 minus solsken. Jättefint väder. God jul! God jul! Sen igår så var vi faktiskt ute och käkade med tjejerna. De fyllde ju för någon dag sedan. Vi sköt upp det också eftersom jag inte var bra den dagen de fyllde. Men igår fick vi till det. Ha, nu låter jag så här efter 12 dagar. Och första sminkningen här på 2 veckor. Det blev en väldigt enkel look, grönt, som matchar örhängena också. Och sen blev det något fint grön, guldaktigt nagellack. Ja. Vi sitter och väntar på huvudpersonerna här som fyller år, men de var på gång. Och vi gick på Klang. Det var så bra. Det var inte alls mycket folk, även om det då var fredag och AV-tid. Men jag tror det var många som inte jobbade, alltså gick de inte på AV. Och sen tänker jag mig att många satsar på nyårsafton. Så tänker jag i alla fall. Men det var mysigt. Så blev det. Och så har vi någon som fyller år också. Just det. Det kanske vi ska sjunga. Ja, det måste vi göra. Nu får vi sjunga då. 1, 2, 3. Jag må de leva, jag må de leva, jag må de leva ut i 100 år. Jag visst ska de leva, jag visst ska de leva, jag visst ska de leva ut i 100 år. I fyrfaldigt lever för Elinor och Matilda som fyller 29 idag, de lever hipp hipp. Hurra, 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 hurra. Huden. Ser du den? Jag har ju sett den här bättre dagar, men nu tar vi en sak i taget här. Alltså, får ta tag i träningen när jag är bra igen och fortsätta rensa hemma och sådär. Jag hade ju kommit igång så bra med allt möjligt, både med att rensa och göra fint och sätta upp tavlor och spika upp grejer på väggarna. Så här lite små prydnadsgrejer och sånt där. Allting har ju bara stått stilla. Såklart. Jag har bara lägga sängen och lyssna på samma podd hela tiden som jag har somnat ifrån. Jag vet fortfarande inte hur det slutar. Jag tänkte tillbaka lite grann på det här året för att jag har rensat foton. Jag tar ju väldigt mycket foton så där när jag filmar och på luckor och såna här saker. Sen är det inte alltid som jag orkar rensa bilderna på en gång för liksom det behöver sjunka ner lite grann. Ja, men jag har i alla fall gått igenom 2023 nu då.
och rensat bort massa bilder. Och ja, alltså det här året har jag varit jättemycket sjuk. Det började ju faktiskt på nyårsafton förra året. Med att jag tog en Alvedon. Och sen fick jag blodtrycksfall. Och sen fick jag massa eksem så här på bröstkorgen. Och sen fick jag säkert den här kristallsjukan. Det här har inte varit något bra år för mig. Jag börjar med den här Nyx Jumbo i Black Bean. Så 2023 börjar med sjukdom och slutar med sjukdom. Och det har jag inte varit med om något år. Det är ingenting så här som jag känner att jag måste oroa mig för. Därför att det har faktiskt också varit så här. 2023 är det året då jag har börjat hitta på mera saker. Alltså jag har ju... Jag la ju om mitt liv väldigt mycket när pandemin kom då 2020 och 2021. Så att jag, jag träffar ju knappt några vänner eller var knappt med ut och träffar inte folk. 2022 börjar jag ju vara lite mer ute, men 2023 har jag verkligen tagit klivet ut. Både varit med på jobbet, börjat gått på AV en gång i månaden och börjat gymma. Så jag har träffat mer folk och utsatt mig för mera basiller och sånt. Och jag tror det är det som har hänt nu, att jag åker på det ena viruset efter det andra. Därför att jag har inte så starkt immunförsvar längre. Utan nu håller väl mitt immunförsvar på att byggas upp igen. För förut hade jag ju väldigt bra immunförsvar. Då räckte det ju med att jag sov lite extra, så läkte ju kroppen på natten. Men inte nu. Jag lägger ut den här svarta jumbopennan då på det området som jag vill ha själva den här sotningen. Det är viktigt att inte gå för högt upp, för att där vill man ju ha en mjuk övergång sen. Går man för högt upp så riskerar man pandaloken. Då tänker jag sätta den med en skugga ur Tatis palett. Oj, den är så tung och den är så fin. Ah. Oj, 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 oj. Jag tar den här svarta. Och sen fyller jag på med svart på locket, kan man säga. Upp till brynbenet. Nej, men så nu hoppas jag och tror att jag har fått en dos av allt som finns. Så att jag kan börja bygga upp mitt immunförsvar igen och känna mig stark igen. Alltså, man blir så jäkla svag av att ligga i sängen. Jag märkte det igår när jag skulle gå 4 meter mellan bilen och restaurangen. Ja. Det här med kondition och sånt, det är verkligen en färskvara. Och man åker så snabbt ner på botten.
hur jag gillar mig. 2024, det ska bli ett bra år. Känner jag. Jag har påbörjat så mycket förändringar och jag har så mycket idéer angående vad jag vill göra och sådär. Har jag tillbaka krafterna så kommer jag kunna sätta igång med det. Nu tar jag den här beige. Så jag lägger bara den mjukt så här i kanten på det här svarta och sen börjar jag sudda. Och jag har inte haft en enda video att redigera nu under de här veckorna. Alltså i vanliga fall så har jag ju väldigt, väldigt mycket filmat. Och jag kan ju ha 4 projekt ligga samtidigt i iMovie för redigering. Men jag hade varit så himla duktig. Och redigerat undan, tydligen. Så inte en enda video. Annars är det väldigt, väldigt roligt att ha någonting att pilla. Men nu tar jag den här lite ljusare som heter Aura. Och lägger den ytterligare lite längre upp. Alltså det var ju lite tråkigt då. För det är ju annars någonting som alltid känns bra att kunna... Ja, men redigera en video i alla fall. Även om man inte orkar spela in någonting. Och vara kreativ på det viset. Så är det alltid kul att kunna göra en video. Men nej, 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 nej. Det gick inte för sig den här gången. Så där, då ska jag ta och fylla på med lite grönt då. Vilken grön ska jag ha då? Oj, hur öppnar man den här? Undra fall. Den blir bra, det tror jag. Det blir väldigt, väldigt mörkt grönt, men det gör väl ingenting. Jag ska se om jag kommer på någon annan färg sen. Det här syntes ju knappt någonting, den här gröna. Frågan är hur den är då. Linda Hallberg. Jag vet inte. Den kanske skulle kunna vara perfekt. Ta den här gröna då, Lacuna. Oj, vilken bra skugga. Wow. Va? Oj, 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 oj. Otroligt. Jag har inte använt den ovanpå svart någon gång. Men det blev ju jättebra. Och har ni sett den här Gaslight på SVT Play? Jag såg precis färdigt på sista delen nu idag. Otäckt. Men väldigt verklighetstroget ändå, tänker jag. För att, jag ska ta en svart eyeliner förresten. Makeup Geeks svarta. Ibland kan ju serier vara så här lite överdrivna. Eller att man känner att det är så väldigt tydligt. Och extremt. Men det här var otäckt verklighetstroget. Alltså de flesta människor är ju rätt så sammansatta. De är inte bara onda eller bara goda utan...
det finns liksom en palett av beteenden och känslor i en människa. Och det som var så bra med den här, det var ju just liksom att man fick verkligen se de här nyanserna av en människa. Och till och med förstå att det kunde bli så här. Ja, jag rekommenderar den verkligen. Det var ju mycket sexuellt våld. Men känner du att du orkar se den, så rekommenderar jag den verkligen. Det kan ju också vara som en liten, vad ska man säga, ögonöppnare. Eller att man, det är bra att vara lite uppmärksam. Det kanske inte alltid är som folk säger. Man kan ju ofta titta på beteenden och sådär. Kanske. Ja, nu ska jag inte spoila för mycket, men det var väldigt bra i alla fall. Med Notec. Ja, det blir väl ganska fint det här i alla fall. Det är inte det snyggaste jag gjort. Det är heller inte det fulaste jag har gjort. Och det är bra. Tar Revolutions Eyeshadow Base. Tar den lite grann så här under ögonen. Vad mysigt det var att sitta så här. Det är ju det. Alltså, jag tycker ju så väldigt mycket om det här att sitta och måla mig och småprata. Verkligen mysigt. Ja, apropå måla. Det är också någonting jag ser att jag är alldeles vit. Och inte orolig. Jag tittade ju även på Karl och Karin Larsson. Den serien. Vill ni inte se på den här första serien, så rekommenderar jag verkligen den. Och jag blev så himla sugen då på att börja måla. Jag har ju både oljefärger och akvarellfärger. Och nu skulle jag ju faktiskt kunna ställa upp en panå typ i köket. Och låta den stå där med oljefärger och låta den torka. Jag känner också lite grann så här för att måla lite trädetaljer. Alltså lite ramar och hyllor och sätta upp hyllor på väggarna och kanske köket. Det blev jag sugen på. Så att vi får se här när jag pickar på mig ytterligare lite mer. Vi hoppas ju nu att jag verkligen kan behålla det. Jag är fortfarande väldigt vit. Ja, vi får ta lite grann. Tar vi den här. Laritzi. Nej, men jag hoppas att jag kan liksom behålla det här lugnet i mig. Nu, alltså även sen då när jag sätter igång och börjar jobba igen. Och sen att jag då kan sätta igång och måla lite grann. För jag känner verkligen att jag vill vara mer kreativ än bara så här att sitta och svinka mig. Och det går ju faktiskt att måla en hel del. Ja, men både tavlor och ja, så här trädetaljer. Stenar jag målar mycket på också genom åren. Mm. Det skulle jag vilja. Så jag blev väldigt så här, väldigt inspirerad av den serien faktiskt. Och väldigt inspirerad på att måla tavlor. Jag känner lite grann så här, det här skulle jag vilja måla. Men jag behöver öva mig lite grann. Tror jag minsann. Tar det här blushet från Gloss Gods. Det är väldigt
mycket färg, men det går att få väldigt skit och fint. Hur? Fortfarande lite ljus under ögonen, men jag tror att det funkar, va? Ho! Kolla här nu. Nu händer det grejer. Det där var inte meningen. Ser så här lite feber ut igen. Och jag har också funderat väldigt mycket på vad jag ska köra för projekt inför nästa år. Men det återkommer jag i en video. Jag har en hel del planer och jag har ju också erfarenheter från mitt low-buy såklart. Sista incheckningen. Se vad jag landade på för besparing och hur mycket jag har köpt smink för också under året. Och hur jag känner inför nästa år. Det ska bli kul. Det ser jag verkligen fram emot. Tar sånt där. Ett highlighter stick från Isadora. Oj. Nu börjar jag bli trött här. Jag har suttit i 45 minuter. Så. Någonting på läpparna och mascara. Men är jag klar runt ögonen? Eller ska jag ha... Tog jag fram den där också från Pixie. Tror jag vill ha den. Så himla fint glitter. Är det det då kanske? Det är det som är kallast. Ja, vi duttar på lite. Eller hur? Mer glitter åt folket och det blev lite nedfall, men det gör ingenting, förstår ni. Nej. Här behöver det inte vara perfekt. Det här är ju himla bra. Alltså, jag brukar inte behöva använda glitter och glue till det. Det sitter bra ändå. Sen tar vi mascara. Jag ska på läpparna då. Jo, nu vet jag. Det blev ju heller inte mycket bevänt med att visa ögonskuggspaletter i min kalender. Jag visade några stycken, men sen så blev jag sjuk, så att det vill jag ju faktiskt göra. Visa lite så här bra vinterpaletter och kombination med läppstift och sådär. Jag tror den här är slut nu. Vad skönt. Den här mascaran tyckte jag inte var något bra. 5XL från Makeup Mecca. Det var inga 5XL i den inte. Jaha, vad har vi? Åh, ska vi se här. Nu måste jag flytta mig. Hur ska det gå? Då tänkte jag antingen använda det här från CT. Det ser ut så här. Eller så blir det mitt Jessica Rabbit. Och det blir nog det, tror jag. Jessica.
Jessica Rabbit Red. Ja, det blir det. Det är ju så himla snyggt. Ska vi se här. Har vi någon röd läpppenna? Det är mitt snyggaste röda läppstift som jag har. Ja. Har jag glömt någonting? Jag vet inte. Då får det väl vara så då. Om jag har glömt någonting, då får det väl vara så, eller hur? Det här är ett par väldigt lätta sotade ögon med svart bas, svart ögonskugga och sen grön ögonskugga och sen glitter. Toppat med ett fint rött läppstift med glitter. Den här sminkningen kan alla göra. Så himla lätt. Och den går att göra i vilka färger man än vill. Vill man använda bara bruna så funkar det jättebra. Du kan göra en blå, du kan göra den svartsotad. Röd. Ja, du kan göra med vilka färger du än vill. Men vill du ha en lite mer neutral så går det ju jättebra att använda bara bruna nyanser. Och någon svart att sota med. Det var det. Då tackar jag dig som har tittat ända hit. Och önskar dig ett gott slut och en bra början på det nya året. 2024. Det blir ett bra år. Det är uppladdningen inför 2025. Då fyller jag 60. Så 2024 kommer bli ett riktigt bra år, känner jag. Och det blir ju lite grann som man gör det till. Vissa saker kan man påverka, andra kan man inte påverka. Men det man kan påverka, det kan man försöka påverka den riktning. Så det blir som man själv vill. Då brukar det kännas bra. Tack så jättemycket alla ni som har hängt med mig i år och kommenterat mina videor och alla ni som prenumererar på min kanal. Ni är underbara. Ha det så jättebra nu och så ses vi i nästa video på det nya året. Hejdå! Gott nytt år allihopa!